Så fan. Drivkolstegen. Ja, lille man, du stannar där, ja. Det gör du. Kör med ena ögat här, va? Och andra på trafiken. 92 är fan en bra temperatur, alltså. Jag vill säga det, alltså. Nej, nu jävlar. Så jävla skylla sig där. Jag måste ju jävla lite spårsmyga så där och pilla lite. Ja, du stannar där, lille pojke, alltså. Ja, det gör du. Ja, visst. Han vågar sig inte ute i trafiken när det kunde ju ute och kör. Ansvar dig! Jävla skit. Det jävla mobiltelefonbolaget vägrar ge mig täckning där jag bor. Är det där? Är det rimligt alltså? 100 spänn i månaden. Och så ska jag upp för den jävla toppen. Man blir lite så alltså. Jag är uppe en plupp. Ja, jag försvann. Jävla fitta alltså. Jävla skitbarbil. Ska jag ta där och slänga sig i marken i alla fall, tycker man. Och sen så det står 5 meter från masten. Men jäveln, jag kan inte få en plupp. En plupp är allt ni kan bjuda på, jävla snåljopar. Fan alltså, jag kommer hem till er sen, va? Och med 4 pluppar och ska stoppa upp dem i ett jävla arsle, en jävla pluppjävel! Det är min andra mobil. Jävla skit! Nu ringer det här. Här, Conny. Vad fan, va? Kom igen, en plupp till, kom igen! Ah! Kiss away the pain. I would stand by.